spela någonting själv. Wow. Jag tänkte att jag hade lite idé sådär, men det kunde vara kul att man bara räknade 1, 2, 3 så fick ni ropa så jag ser om jag kan spela någon dag. Jag räknar nu så bara önskar jag. Att jag tänker bestämma nästa låt själv, min första. 1, 2, 3. Se mig nu! Se mig nu! Romeo, diskret. Vi kan väl ge. Vi vill ha lite lugnt och fint. Se mig nu. Romeo, diskret. Se mig nu. Ja. Men jag kör. Ja! Jag liksom tänker att jag gör en lite annan typ av lugna grej. Ja. Det är lite glest mellan er, ni kommer att höra.